Jo, Erik Fichtelius som är VD på Utbildningsradion, ett av våra tre public service-bolag tillsammans med Sveriges Radio och Sveriges Television, har kickat igång Fichtelius TV här i Periscope, alltså Twitters Periscope. Och han är jättehärlig, Erik, han är ju en gammal TV-människa också. Och journalist. Han har bestämt sig för att när han möter folk så ska han göra intervjuer med dem i den här tjänsten. Sända det live rakt ut. Och det är gulligt på många plan. Så här. Först är det liksom att han har ytterst få följare, vilket är lite signifikant för när de traditionella mediepersonligheterna ger sig ut i de nya kanalerna. Det är inte så att de får 500 000 följare direkt. Det är lite så. Och sen är det liksom hur han verkligen learning by doing hela tiden när han ger sig på det här. Han skickade till exempel ett mail till mig nyligen och så här. Ja, men hur gör jag för att få in rubriker i Periscope? Och han hade inte kollat det. Mitt svar då, jag gjorde en liten screencast och på YouTube där jag visade hur man fick in rubriker. Han hade inte kollat det för nu. Så de två senaste inslagen var fortfarande rubriklösa och sen så kom det ett nytt inslag där han berättade vad som skulle varit rubriken på de förra och skrev. Ja, men så, ja, men ni vet, det är verkligen learning by doing. Och jag, ja, där är du, Erik. Hallå Figge, vad roligt. Och jag tycker det är så häftigt med det här learning by doing, att liksom bara sätta spaden i marken och börja göra och pröva efterhand. Ja, du är helt rätt på det. Det är suveränt. Men det jag egentligen skulle säga nu som jag tyckte var fantastiskt roligt var att jag tittade på din intervju, Figge, där du pratade med Karsten Almqvist som är VD i TV4-gruppen. Och ni refererade till någon lunch ni hade haft där ni bland annat hade pratat om det här med hur man ska hantera ska man säga, ekonomin och affären för de traditionella mediebolagen. Och Karsten börjar med att säga att en sak man funderar på eller borde fundera på, det är att verkligen tydligt dela upp det här i två olika problemområden eller två olika element. Där det ena är affärsmodellen, och så säger han att ja, men det här med intäkterna, det måste ju vi lösa själv, vi kommersiella bolag, det är ju vår sak att hantera det. Men det andra problemet, det andra problemområdet som man då skulle särskilja, säger han, är demokratiunderskottet. Att det uppstår ett demokratiunderskott när de traditionella medierna och de kommersiella traditionella medierna inte längre klarar av att producera på samma sätt. För att annonsmarknader viker och ja, det där känner vi ju till. Men det som är så roligt här, ja Erik, du tycker att Karsten är klok, men det som är så roligt är ju det som händer sen. När ni liksom båda två tvingas konstatera att det som du gör just där och nu med en mobiltelefon och en gratistjänst som heter Periscope är ju någonting som lyfter och förnyar demokratin istället. Så att mot slutet på den här intervjun så blir det lite grann så att ja, men vänta här nu, var fan tog demokratiunderskottet vägen egentligen? För det enda som egentligen har hänt är ju att vi har flyttat ifrån att demokratin var tvungen att upprätthållas och bevakas och säkerställas med hjälp av de traditionella medierna. Medan nu så kan vi då istället bara ta upp mobiltelefonen och börja sända. Och nu säger Erik i chatten här att ja, man når ju inte så många. Men vet du hur många följare, hur många prenumeranter som PewDiePie har på YouTube? Han har 34 miljoner prenumeranter. Varje gång han postar någonting där så blir det en notifiering till 34 miljoner människor som kan följa honom. Och då säger du naturligtvis att ja, men PewDiePie är ju bara trams. Men tänk om det inte är så att PewDiePie bara är trams, utan tänk om det faktiskt är så att vi bara håller på och ställer om det här nu, att vi så småningom kommer att ha kanske Fichtelius TV, du, som är ute och gör de här brännande, intressanta, viktiga intervjuerna. Och när de blir riktigt, riktigt bra. Nej, PewDiePie är inte trams, men det han gör, alltså när folk tittar på det. Vi ska nog inte säga att PewDiePie traditionellt sett precis har stått för att stärka demokratin. I alla fall.
Och nu, nu kommer med så bra inspel, så säger de, mycket är skit. Jo, men snälla Erik, mycket är skit i de traditionella medierna också. Det som är den stora skillnaden här nu, det är att när du gör en grej med Karsten som jag tycker är intressant och diskuterar en demokratisk aspekt, så kan jag också gå in och kommentera det, jag kan dela det. Och du har inte många följare på din tv-kanal än, men jag har i alla fall, vad har jag, 500 som följer mig på Periscope. Och någon av de 500 har säkert 500 till, och ganska så snabbt så aggregerar vi upp det här till en betydelse, en mängd där det faktiskt börjar betyda någonting. Så att jag tror att jag tyckte den var fantastiskt jätterolig, den här intervjun med Erik. Jag ska titta på den igen och så ska jag se till att försöka sy ihop det här. Det som just nu med den här kanalen som vi använder nu, Periscope för Twitter, som just nu är väldigt tråkigt, det är ju att det inte... att det saknas fortfarande möjligheter att till exempel bädda in det här. Jag skulle vilja göra en bloggpost nu när jag lägger in din intervju med Karsten Almqvist, lägger in min egen kommentar, så på med lite länkar och lägger in mitt eget klipp och så att vi liksom kan börja pyssla ihop det här. Och då är det faktiskt otvetydigt så, tycker jag, att vi faktiskt inte har ett demokratiunderskott längre, utan att vi på riktigt har förstärkt det här. Vi har bara inte kommit hela vägen fram än. Och jag hade verkligen, verkligen önskat, jag ska kolla YLE också. Jag får bädda in, men jag kan inte bädda in för att det funkar inte än. Det går inte att se de här klippen annat än i mobiltelefonen. Men i alla fall, och jag ska se YLE-klippet. Men det som stör mig fortfarande, det är att Karsten och de andra ifrån kommersiell tv, någon men public service tv, fortfarande blandar ihop det här väldigt mycket. Alltså man tar demokratiaspekten som en intäkt för att man måste lösa sina ekonomiska problem. Jag skulle nog önska att TV4 och SBS och det gänget slutade tramsa om att de behövs för demokratin och ser till att göra sig relevanta och viktiga och betydelsefulla alldeles av egen kraft. Och inte, ska man säga, stigmatisera är kanske ett för hårt ord, men att man hela tiden pekar finger åt de nya kanalerna och säger att ja, men det där är inte bra för demokratin, det där löser inte det demokratiska underskottet. När din intervju med Karsten visade att det är precis det den gör, tycker jag. Det var det, och det var jättekul att du dök upp här också. Jag hoppas nu att alla ser till att gå in och prenumerera på Fichtelius TV, Erik Fichtelius kanal Fichtelius TV. Han har bara här de senaste sändningarna pratat med Karsten Almqvist från TV4-gruppen och någon chef på YLE som jag inte har hunnit kolla in. Men det ska jag göra, och ni ska kolla in Erik och fortsätta följa mig, och så ska vi se till att det fan i mig inte blir tal om något demokratiunderskott. Eller hur? Kör vi. Tack för nu.